herregud, nu är jag livrädd här vad du ska göra med min vita matta. Så det är nästan så att jag vill lägga en handduk under dig. Nej men sluta. Jag kan säga så här, jag har så mycket frågor och så lite svar. Det är det enda jag känner. Ett, att du har fått en godare. Och det här är så tydligt, det här är så tydligt vår vänskap. Ja men vänta. Det här är så tydligt. Det här är så tydligt. Både jag och Kinsa så hade jag gjort samma sak. Så jag dömer inte. Du vet, man kollar ju så här. Vilken är bäst? Den tar jag. Okej, Klara, du kan sitta här. Jag kan säga så här, jag lovar dig, ja det är så jag är. Men den här gången har jag faktiskt inte ens tittat på salladen. Jag la bara upp den. Du kan jättegärna få min om du vill. Det vill jag faktiskt. Ja, tack. Jag kan också säga så här. Känner du mig? Koriander. Nej, jag glömde. Alltså som sagt, så mycket frågor och så lite jag svar. Glömde ta bort koriandern. Jag vet. Och vad är grejen med att Holy Greens har slutat med gula ärtor? Nej, alltså jag blir så arg. Du är så irriterad. Alltså vad fan är det som händer? Vad fan är grejen? Vad håller ni på med? Nej men alltså ärligt talat. Ärligt talat, alltså ta tillbaka gula ärtorna. Nej men alltså jag kan säga så här, jag var redo att börja investera i bolaget och nu känner jag så här aldrig. Nej, det finns ingen chans. Tappat helt förtroende för dem. Ja. Skål då och välkomna. Hej allihopa, men alltså den är ju sned. Men det gör inget Kinsa. Vänta. Kinsa, hela jag är sned. Det gör alltså inget. mitt stativ hänger på en skör tråd. Jag har tejpat ihop den med blå tejp. Det gör inget. Men hej och välkomna till en ny video med min bästa vän Klara Elfgren. Elfgren, du tycker jag ska byta namn. Alltså Klara kallar ju sig för Tan by Klara. För hon... Det är inte som att jag kallar mig. För hon höll ju på med spraytan förut innan hon blev influencer. Det var innan hon blev kändis. Kinsa skapade ju mig. Alltså jag kan säga så här, nu har det blivit mitt artistnamn, Kinsa. Men alltså Klara har världens finaste efternamn. Hon heter Elfgren och jag tycker det är så fint. Jag tycker verkligen att du ska byta namn på, alltså Instagram, allting. Du ska heta Klara Elfgren, det är så vackert. Alltså lika vackert som hon är här ansiktet. Ja, känner du så? Ja. Ja, fattar. Ja. Vad tycker ni då? Vad tycker ni? Men jag vill också säga det att vi har redan bråkat. Jag kommer hit och känner så här, jag bara, men gud vad fin du är Kinsa. Jag tänkte att vi skulle ha lite mys. Nej, backa bandet. Jag ser Klara lägger upp på sin story, hon är ute och filmar någonting. Jag bara, men herregud, hon är ju partysminkad. Så jag bara så här, okej, men då får vi ställa mig i badrummet och börja sminka med allting. Hittar en fin outfit, by the way, från Adore. Så fin. Verkligen en korsett kör du. Ja, men alltså jag är verkligen så här. Det här med skjorta under, jag vet inte. Ja, men jag gillar det. Jag gillar det, men det kanske är lite för... fashion för mig. Lite för fashion. Ja, i alla fall. Så jag bara så okej, men då måste jag också fixa mig. För Klara kommer komma och vara skitsnygg. Och man vill ju inte vara den som sitter och är skitful bredvid sin jättesnygga fixade kompis. Så jag fixar mig. Då kommer hon hit och det första hon gör är att byta om till sina knallturkosa mjukiskläder. Jag bara, nej. Du ska inte sitta här i mitt klina beigea vardagsrum med någon jävla turkos. Nej, jag har klätt mig som när du har klätt upp dig för mig. Raider. Ja, nu tack. Så att nu har jag på mig Kinsas kläder. Jag känner så här, vem är den här tjejen? Alltså ljusa jeans. Ja, men jag tyckte det blev lite harmoniskt här. Hon var ju så fin för kameran. Jag bara, okej. Ja. Du kan väl fan inte sitta partysminkad med turkost mjukisar. Jag känner ändå att man kan det. Ja, det gör det. Vet du att jag tycker typ att det är lite snyggt. Jag ska vara ärlig. Okay. Vet du att man är sminkad och sen ser det ut som att så här, jag försöker inte. Alltså jag har bara blivit sminkad klockan 6 i morse av Hanna Lindblom. Men alltså jag försöker inte, det är bara så här jag ser ut liksom. Det är typ den där. Ja. Jaha, vad ska vi göra på din kanal här då? Så här är det. Jag har en jätterolig, jag tänkte att vi ska svara på lite frågor som de har skickat in. Vi har inte ens börjat äta. Jag ska också visa er vad det är vi äter. Vi pratade ju lite om det. Det är vår favoritsallad. Från Holy Greens. Alltså älskar den här asiatisk räka. Men som sagt, gula ärtorna. Alltså bring back the yellow peas. Hashtag. Ja, verkligen. Verkligen, och ta bort koriandern. Nej, koriandern får gärna vara kvar. Det som är så gott, man behöver inte ens dressing på den här salladen kan jag säga. För att det är sesamolja, vilket är så fucking gott. Så den smakar verkligen så här asiatiskt, ni vet. Jag älskar dock den här dressingen. Den är lite stark. Den är för stark för mig. Ja, men jag gillar det. Ja, i alla fall, så det är det vi käkar nu när vi ska svara på lite frågor. Och jag har så mycket smaskiga frågor till Klara. Nej. Åh herregud, det är så Kinsa som har ställt alla på min barn. Hon är bara en samling. Vart träffar du din kille? Vem är din kille? Vart träffar du honom? Hur gammal är han? Vad gör han? Vad är era planer för framtiden? När ska ni ha barn? Alla de frågorna och Kinsa ställt. Nej men jag tänkte faktiskt att jag ska läsa frågorna härifrån. Men jag tänkte faktiskt börja med en fråga som det är väldigt många som har ställt. För jag pratade i min förra video om
Kommer du ihåg vårt breakup? Om jag kommer ihåg? Ja. Hur fan skulle jag kunna glömma? Alltså det var en fruktansvärt tid i mitt liv. Alltså det var hemskt. Det var som att så här, alltså nej, men alltså vi wastade min andra pojke. Jo, nej. Alltså lyssna också. Vi bröt ju, nu har inte jag sett vad du sa exakt, men lyssna. Vi bröt ju, verkligen pinsamt. Vi bröt ju i en tid där också så här, vi umgicks 24/7. Alltså jag var ju en i familjen. Så att det var ju också så här, du vet, när vi bröt, då var det också så här, vem är jag utan Kinsa? Jag visste inte vem jag var. Och vi bröt i typ den så här största händelsen i mitt liv. Det var fruktansvärt. Då jag var gravid med mitt första barn. Och att gå igenom en hel graviditet och förlossning och första tiden med bebis utan att ha sin bästa vän vid sin sida. Som har varit med allt i IVF. I allt. Förstår du? Det var fruktansvärt. Inte bara det, jag var med när vi plussade på stickan. Vi plussade. Nej men jag var med. Men sen fick inte jag vara med mer. Nej. Och det har vi ju pratat om. Det var waste of time. Det var waste of time. Och som jag sa i förra videon, alltså här, om vi bara hade tagit upp, alltså träffats och pratat om det bara du och jag, så hade det kunnat lösas så mycket snabbare än vad det gjorde. För sen så träffades vi ju, bara du och jag, när Nicola var typ 3 månader. Ja. Då hade vi inte pratat på typ 10 månader. Sen blev vi vänner. Ja, alltså så här, men kommer du ihåg hur det var för vi, alltså så här, jag kommer ihåg vi smsade ju på typ så här julafton, typ god jul. Nej. Jo, vi gjorde någonting sånt. Och du smsade mig när jag hade fött barn. Nej, jag minns. Du minns inte det? Nej, va? Smsade när du fick barn? Ja. Oj, I was the bigger person. För jag kommer ihåg, jag var och hälsade på min syrra över jul, strax innan jul. Och då kommer jag ihåg att vi smsade. Men i alla fall, så vi hade liksom lite... Så är det typ grattis till barnet, eller vadå? Ja, när jag hade fött så tror jag att det var det du skrev, antar jag. Ja, okej. Jag antar det. Jag vet i alla fall att du gjorde det. Ja. Men i alla fall. Och sen så tror jag att vi bara smsade och bestämde att vi skulle ses och prata. Det hände en grej i mitt liv som du fick reda på. Just det, ja. Och då hörde du av dig och sa vi borde kanske ses. Typ. Så då sågs vi, gick den här promenaden i Hagaparken, tog en fika och efter det satt vi typ ihop. Alltså där kände jag bara så här, när jag såg det med Nicola, han var bara någon månad gammal. Jag bara, så det här är så sjukt att det är första gången du träffar honom och han liksom... Och du har gått igenom det största i ditt liv och jag har inte varit med. Men vad vill du göra så mot mig? vänta, ska vi backa bandet? Ja. Ska vi gå in där? Ja, vi gotta go där. Vi behöver inte gå in. Nej, vi behöver inte gå in där. Vi båda trashar nere. Kinsa, vi båda trashar nere. Absolut, ja, absolut. På olika tid. Som sagt, om vi bara hade setts tidigare så hade vi löst det tidigare. Men jag är väldigt glad över att vi sågs där i september. Den där dagen, sensommardagen i september. Och promenerade och löste det. Ja, jag det var med. så jävla tråkigt att inte... Tina, du vara vet, med. vi sa det också så här. Fan vad tråkigt det var, för att Kinsa och jag har ju den här grova humorn tillsammans. Den är mörk, den humorn. Alltså vi har ju riktigt mörk, grov humor som ingen någonsin kommer få veta. Ingen får någonsin veta det. Nej, vi brukar till och med säga det bara. Om någon hade sett våra sms till exempel, då är det så här. Alltså det är mörkt. Alltså även om liksom så här, min pojkvän eller Alex år, det är mörkt. Alltså det är verkligen totalt mörker. Så jag kan säga det att när vi inte hade varandra, det var verkligen så här. Fan vad tråkigt. För alla fattar inte vår humor heller. Alla uppskattar den inte framförallt. Precis. Och så här, vi båda kände väl att så här, alltså för det är många som har frågat så här, hur man hittar tillbaka till varandra efter att man har alltså gjort slut som vänner. Så tror jag att om man känner liksom att man saknar varandra och saknar att ha varandra i sitt liv och att så här, det som hände inte var liksom om en så himla allvarligt och grovt, så att man ändå kan komma över det, så här, träffas och prata om det. Alltså så här, det är inte värt det att vara ovänner över någonting när man verkligen alltså det är menat att man ska ha varandra i sina liv. Ja, och sen tror jag också så här, skulle det hända, jag var med om samma grej igen, så att man nog bara så här, precis som du säger, man ringer varandra direkt, pratar och har lite så här, fan, är det ingen big deal så är det ingen big deal. Fan, vår vänskap är större än det. Förstår du vad jag menar? Vi är större än det. Mina bröst är större än det framförallt. Jo tack, enorma. Ja, nej men verkligen, alltså jag är så glad. Speaking of liksom. Men alltså, nej men verkligen, alltså jag är också så glad för det här. Var det videon skulle handla om? Ska vi liksom, den här The Sims-låten när de blir kära, den spelas nu. Alltså vad härligt Nissa. Så, då ska jag äta upp. Ja, nej det är faktiskt helt fantastiskt. Men släpp oss för ett tag.
till frågorna. Vad gott det var. Är det den från Kungsgatan? Ja. Tycker dock att de överkokta gör nudlarna lite överkokta. Nej men det är bara där. Och de har snålat på sesamolja. Vänta. Okej, det är någon som frågar hur vi träffades. Det är faktiskt en väldigt rolig historia. Får jag dra den? Ja, du får dra den. Du får dra den från ditt håll. Och sen drar jag den från mitt håll. Ja, augusti månad. Det var augusti. Jag hade varit ute och rest jättemycket. Hade en kompis här från Kanada. Jag tror jag får ett sms alltså. Ja, där det står typ så här: hej, jag har hört om dig och jag hade gärna velat komma och spraytanna med oss dig. När funkar det? Och jag bara, oh my god, min karriär. Det var där min karriär startade. Jag bara så, the fame is fucking coming alltså. Så du vet när jag såg Kinsa Mom, det var typ den. Jag var helt exalterad. Så jag var ju mer snarare så här, jag släpper allt. När fan vill prinsessan komma liksom? Nej alltså gud. Och grejen är, efter det så bokade vi in och jag kom hem till dig härifrån. Du kom hem till mig. Exakt, du hade precis kommit från Ibiza tror jag eller något sånt där. Du plingar på och direkt bara, här kommer jag hit, vet du vad jag ska till Ibiza, jag ska göra. Och jag bara, och jag klickade med Alex. Ja. Men efter det Kinsa så blev vi ju vänner typ direkt. Du var inne i Let's Dance-svängen. Vi gick ut, jag kommer ihåg att du hade så här överstruket High Hitler-märket. Ett överstruket hakkors. Hakkors. Ja, den t-shirten, buffalo-skor med klack. Eller platå typ. Alltså jag kommer ihåg den här kvällen så väl. Och bombajacka. Du var skitsnygg. Och det var vår första utekväll. Och sen har vi suttit ihop sen dess. Det är typ det. Vi har varit på så jävla sjuka grejer. Jag kommer ihåg filmfestivalen i Cannes. Vilken jävla flopp. Alltså vilken jävla flopp vi åkte på filmfestivalen i Cannes. Nej, vi åkte inte på filmfestivalen i Cannes. Vi åkte till Cannes. Och vi trodde att vi skulle på filmfestivalen i Cannes. Hur kan man göra som två tjejer? Och så hade Klara kontakt med en jävla fransk DJ som hade lurat dit oss. För han skulle fixa biljetter till alla stora filmpremiärer på filmfestivalen. Alltså vi lånade klänningar för Ida Sjöstedt, vi lånade smycken. Vi liksom... Det fixade så att Gabby var där samtidigt så att hon skulle sminka oss inför alla premiärer vi skulle gå på. Vi lyckades inte gå på en enda. Vi kommer dit, han slutar svara. Vi bara, so what movies are we going to? Alltså inget svar. Nej, alltså det där var det värsta jag hört med om. Alltså det var hemskt. Men som tur var, jag lyckades fixa in oss på en av de största festerna. Jag vet. På... alltså kring filmfestivalen. Så vi hade i alla fall min bordsdam var Paris Hilton och Adriana Lima. Var Adriana Lima där också? Gud, det minns inte jag. Leo DiCaprio var där. Alla... Ja, men honom såg vi aldrig. Vi hörde bara att han var där. Men jag hörde att han var där. Han var kanske inte där. Jo, det var han. Alla Victoria's Secret-modeller var där. Men gud, var du på en annan fest? Jag såg ingen av dem här. Jo, för jag har fått bilder från den här festen. Okej, ja. Det var en ganska stor fest. Och vi hängde inte på VIP-hörnan så att säga. Jag kan säga så här, vi kan slänga in bilden på mig i Paris. Du har ju också en bild med Paris. Ja, det var ju. Ja. Det var den enda vi lyckades ta bild med. För vi ville visa att vi var på film. Ja, me in Paris. Jag vill också. Me my bestie. Jag sa till dig, jag bara, nu vill jag ta bild med Paris. Du bara, sluta Klara. Jag bara, jo jag måste. Men du, och sen jag bara, okej jag tar också. Ja, exakt. Ja, nej, men vi har gjort så himla mycket roligt. Vi har haft så jävla kul ihop Nita. Ja, det enda vi har längtat efter, det är att jag ska få kille. Och sen att jag ska få barn. Ja, och nu har du kille. Så förhoppningsvis, snart har du barn. Känner ingen press. Det blir ingen press. Men det är det vi har sagt. Det har vi sagt länge Kinsa. Vi har verkligen längtat efter det. Vi har längtat och längtat. Var du på mitt bröllop? Nej, ja. Det var inte en fråga från mig. Man bara ursäkta. Klara var 100% på möhippa och bröllop. Men det är lite sorgligt att jag aldrig blev en bridesmaid. Ja, men där hade vi inte känt varandra så länge. Vi hade känt varandra i 3 år tror jag när vi gifte oss. Nej, det var inte bara det Kinsa. Det var också att jag hade ett jävla psycho-ex. Herregud, ska vi prata om det? Ska vi prata om när Klara lackar för att hennes psycho-pojkvän... Nej, vadå? Nej, för att han inte blev bjuden till bröllopet. Lackar jag på det? Nej, men du var såhär, jag tycker faktiskt att han ska få komma. Och jag var såhär, alltså den här killen ska ut i hennes liv nu. Och bara såhär, jag visste att de skulle göra slut när som helst. Jag bara, nej alltså jag är ledsen Klara, han får inte komma. Så han ska inte vara där. Men du var ju fine med det. Ja, jag var ju fine. Men för jag tror att du också innerst inne visste, förstod att såhär, han ska ut. Nej, men det var inte bara det, jag kommer ihåg att från möhippan vi hade. Så det enda, alltså det här kan jag vara ledsen över idag, att såhär, min bästa vän gifter sig, vi har möhippa.
Och jag sitter och mår skit för att min pojkvän är arg på mig för att jag lägger ut en bikinibild. Nej, det kommer ut på Se och Hör, våran bikinibild från båten när vi ligger med rumpen och solar. Alltså en vanlig jävla bikinibild. Ja, då hade jag ett helvete. Ja, Klaras ex då var ju tyvärr inte den bästa. Han jag nu är bättre. Och jag är så jävla glad över att du har träffat en bra kille. Ja, jo tack. Jag med. Det är faktiskt... Du trodde inte det? Nej, vadå? Du var rädd för att jag inte skulle träffa en bra kille. Jag var jätterädd för att du inte skulle träffa en bra kille. Jag kan säga, du har haft en tendens att välja killar som inte är så jävla bra för dig. Men sen så märkte jag liksom precis innan du träffade då din super secret boyfriend, så kände jag att du var liksom på en bra plats i livet. Att så här, att kände du? Ja, men typ att du hade börjat liksom alltså älska dig själv och vara väldigt självsäker i dig själv. Och jag tror att det var det som behövdes för att du skulle kunna träffa en kille som var snäll. Alltså, skratta någonstans. Ja, verkligen. Så jag är så jävla glad. Men jag kan säga så här, jag har ingen mer skeptisk vän. När jag har träffat killar, vi har ju skämtat om det här, men jag tar ju hellre hem någon till mamma än vad jag tar hem någon till Kinsa. Jo, alltså Kinsa var ju en av de sista, jag och Alex då, vi var ju en av de sista som fick träffa honom typ. Nej. Okej, men vi var inte några av de första i alla fall. Nej, självklart inte. Alltså jag kan säga så här. Jag var livrädd. Alltså för att det finns ingen som är så skeptisk som Kinsa. Sen vet jag att det kommer från en plats av kärlek. Det kommer bara från kärlek, för att jag vet att du bara är värd det bästa av det bästa. Och så här, att ha sett dig genom åren med alla de här jävla töntarna som bara så här, usch, inte trycker alls ner mig dig bra. Bara så här, vad fan gör du med dem? Nej, usch. Men han har hittat nu är jättesnäll. Det är faktiskt en stor nallebjörn. Och här, det är ganska många frågor om honom. Finns det någonting du vill avslöja om? Kan du inte berätta? Alltså ni kommer få veta allt, det vill jag också säga. Kan du inte berätta någonting om honom? Inte vad han heter eller så här. Han shadar kuken. Vänta, vad sa du? Nej, det var faktiskt något nytt för mig. Eller nej, inte shadar, fejdar. Vad menar du? Vi släpper den. Är han från Stockholm? Han är inte från Stockholm, han bor här nu. Han har faktiskt pluggat precis i Göteborg i 5 år och nu har han flyttat tillbaka till Stockholm. Eller när jag säger tillbaka, hans familj har flyttat till Stockholm nu. Men innan bodde han i Gävle. Ja. Och ni bor ihop? Ja. Det gör vi. Snabbt har det gått. Ja, snabbt har det gått. Men det är lätt när det är rätt. Ja, är det rätt så blir det väldigt lätt, Kinsa. Och det är det jag sagt till dig hela fucking tiden. När du har hållit på med alla de här jävlarna. Frustrerad. Kinsa bara, det ska inte vara så komplicerat, Klara. Jag bara, men Kinsa, det är det i början. Nej. Du behöver inte vara det liksom. Jag kan säga så här faktiskt. Jag har aldrig någonsin av alla jag har dejtat ändå känt mig så trygg och så stabil med någon på så kort tid. Alltså verkligen, alltså det är verkligen så här. Det kan, alltså allt som jag har suttit och oroat mig över i svartsjukekänslor, osäkerhetskänslor, alla de grejerna, det är liksom borta. Alltså han dör för mig, han dör för hela mig. Hur jag än är, hur jag än ser ut, han dör för allt med mig. Och jag vet att han supportar mig i allt jag gör. Och det är också väldigt viktigt för mig. Och han får mig att känna mig så trygg. Och du har ju tidigare haft väldigt mycket svartsjuka i dina tidigare förhållanden. Noll. Verkligen noll. Alltså jag sa, liksom senast igår så sa jag bara, du vet att jag kanske åker till Dubai nästa vecka. Och han bara, ja men gör det, gud vad kul, vem åker du med? Alltså det är liksom, det finns inte svartsjuka. Han är noll svartsjuk, han är inte osäker, han är väldigt trygg och stabil i sig själv. Så det uppskattar jag jättemycket. För det är också så här, är du inte stabil och trygg i dig själv, då kommer ju alla de här grejerna utanför kunna påverka dig och göra dig osäker eller svartsjuk eller så. Men han är väldigt stabil. Och jag är lite fucked up i huvudet av alla mina andra relationer. Men han gör att jag blir en trygg människa. Så jag uppskattar honom jättemycket. Men kan du inte säga då, var kommer han ifrån? För han är ju inte etnisk svensk. Nej, etnisk svensk är han inte. Nej. Han är från ett spansktalande land kan jag ju säga. Ja. Så han pratar flytande spanska? Han pratar flytande spanska, han pratar flytande franska tänkte jag säga. Inte riktigt men typ. Och när han är hemma med familjen så är det spanska. Ja, när fan ska du outa honom med frågan? Alltså... Ja, du snart. Ja, det är så. Akta min matta. Spill på kläderna men inte mattan. Ja, de här ljusa, härliga kläderna. Nej men, jag kommer outa honom snart. Jag tror att så här, ge mig en månad. Faktiskt. Alltså kan vi ha en nedräkning på, på din Instagram? Alltså för mig är det så sjukt att folk verkligen är så investerade och så nyfikna. Ja men det är klart.
Folk är ju glada för din skull, för du verkar ju så. Ja, det är faktiskt sant, den eviga singeln har äntligen hittat någon. Nej men det är faktiskt så att så här, om jag har hittat någon, då finns det hopp även för er. Alltså faktiskt. Nej men det är faktiskt så. För Kinsey är ju lite svårare att relatera till. Och om hon kan hitta en väldigt bra kille, så finns det hopp för andra att också hitta bra killar. För det hade jag slutat hoppas på, jag ska vara helt ärlig. För jag har ju alltid gått och tänkt så här, ja Kinsa, hon har det stabilt med Alex och Alex är en bra kille. Men jag har ju varit så här, det är svårt att relatera till Kinsa för mig. Som sitter här 32 år, har varit singel ett tag, träffar bara douchebags. Alla är skit, alltså liksom så. En nöt. Det där var något sött. Nej men gud, den satt nog i tröjan. Det kanske inte var en nöt. Var det någon kaka eller någonting? Ja, det var någon socker i alla fall. Ja, hur som helst. Så jag tror bara att så här, när ni ser mig 32 år, fortfarande inga barn, fortfarande ogift och har varit singel fram till nu. Och om jag har hittat det här, då kan du också, faktiskt. Don't lose hope. Exakt. Är ni sams igen? Nej. Hade du träffat en kille då som jag har dålig känsla över? Igen då, som back in the days. Alltså gud, jag har haft jättesvårt för att börja dejta en kille som Kinsey inte klarar av. Jag vill inte ge dig den. Förstår du? Jag vill inte ge dig den. Men jag tror att jag har haft jättesvårt för det. För att jag vet någonstans att så här, jag litar på Kinsas omdöme fortfarande. Att även om jag har en bra känsla, så vet jag också att jag har träffat många dåliga killar. Så att hade Kinsa haft en dålig känsla, då vet jag nog någonstans att så här, antingen är hon lite hårt dömande, så jag hade velat ändå att hon gav det några försök. Och det gör jag alltid. Jag har ändå liksom, alltså jag försökte. Exakt. Förut också. Ja. Men så det är inte det. Jag hade nog bara velat att hon så här, om hon fortfarande har dålig känsla efter 5-6 gånger, då hade jag känt så här, fan, är det jag som har dålig känsla nu? Men för att det enda är också, om alla andra gillar honom utan Kinsa, då hade jag känt att nu kanske det är Kinsa som är hård igen. Men ja, svaret blir frågan, jag hade haft svårt alltså. Men din nya kille då, han visste ju det här. Han visste ju att han var tvungen att bli accepterad av mig. Nej, Kinsa sa det till honom. Och hon bara, du, att komma hem till oss kommer vara värre än att gå hem till Klaras mamma. Man bara, kul, toppen. Nu för första gången vi träffades var på en fest. Alltså första gången jag och Alex fick träffa honom var liksom ute på en fest. Vad var din första känsla med honom? Var du lite lättad? Alltså men jag visste ändå så här, för du hade pratat så gott om honom, så jag visste att det här var en bra kille liksom. Så jag var ju liksom inte förvånad eller så att han var bra, men jag var väldigt glad över att se att ni två att verkligen alltså såg så himla alltså glada och lyckliga ut tillsammans. Och att han verkligen men så här försökte typ lära känna dina vänner, lära känna Alex, alltså så här, att han var väldigt liksom öppen till att så här försöka komma in i gänget liksom. Och att han och Alex klickade så bra, och jag klickade också bra liksom. Alltså det var jättekul. Nej men stackars, det sån press. Alltså jag sa till henne, jag bara, men jag kommer inte vara hård. Hon bara, okej, men nu kommer han på festen, men du får vara lite snäll. Jag bara, men ja, jag kommer vara snäll. Nej men jag var ju så jävla glad över att så här, om jag alla får träffa honom då och se att IRL då, att han verkligen var en vettig normal jävla kille. Alltså hur svårt ska det vara att bara liksom vara en normal jävla kille. Men i dagens jävla samhälle så finns, alltså jag kan säga det, alltså i dagens jävla samhälle så är det så jävla många dåliga killar. Det är verkligen så. Det är fan sjukt alltså. Alltså du ska vara glad att du träffar Alex. Alltså verkligen. För det finns inte många vettiga människor kvar. Nej. Det var en panik. Jag började känna så här, men gud, är alla de här vettiga människorna tagna? För jag blev intresserad av en kille där ett tag. Kommer du ihåg, han som ändå är vettig liksom. Han var ju en vettig bra människa, men jag blev ju inte kär i honom. Och det var en jättejobbig känsla också, att när man träffar en kille som är allt på pappret som man har önskat, och sen bara, varför känner jag ingenting? Det var skitjobbigt. Och där försökte ju både jag och Alex ändå uppmuntra dig till att men ge honom en till chans. Det är kanske bara du som liksom är så himla inne på det här spåret att en kille ska vara liksom tuff och så här cool bad boy typ. Så vi försökte ändå pusha dig till att så här, men ge honom en till chans, alltså träffa honom. Inte. Ja, men sen så gick det ju inte, och då var ju vi så här, vi bara okej, men släpp honom. Kände du dig bebissugen nu när jag har fått barn och några av dina andra vänner har fått barn? Alltså jag måste dock säga en grej innan jag svarar på frågan. Måste jag säga att det där är en ganska provocerande fråga när man är singel. När man är singel, för att jag får ofta den frågan bara, är inte du stressad nu, du är 32, dina vänner har barn? Ja, det kan man inte höra. Precis lika provocerande det är som när du pratar om att så här, när någon säger, när ska ni ha barn? Man bara, fast jag kanske inte kan få barn. Men du kände att det var fint att fråga den frågan. Nej. Jag bara, nej, nu är det fine, det är fine. Men jag menar bara att
Den frågan har jag fått så jävla mycket. Att det är så här: ja, men jag har ingen kille så vad ska jag göra åt saken? Men okej, nu går vi tillbaka till nutid. Jag har varit bebissugen jättelänge, det vet ju även du. Alltså även innan liksom så här, när du fick Nikola och allting så var jag så här: nu vill jag bara hitta en kille, jag vill också ha barn, jag vill också ha en familj. Men för mig har det nog varit viktigare, för att jag var nästan inne på det här ibland att så här, men jag kanske ska inseminera mig om jag inte har hittat någon innan jag är 34, kanske jag faktiskt inseminerar mig för jag vill ju ha barn och hela den grejen. Och jag var såhär, ja men klart vi gör det, jag följer med dig. Vi har verkligen sagt det. Men sen jag då träffade min kille då så har jag verkligen självklart känt en bebislängtan liksom. Och verkligen vill ha barn och jag är ändå återigen 32 år. Så skulle det hända så skulle det hända liksom. Alltså ni skulle få så fucking söta barn. Tror du? Alltså, nej. Wow. Oj. Ja, nej men så här, så att återigen tillbaka till frågan. Jag är självklart jättebebissugen, det har jag varit jättelänge. Och för mig är det nog viktigare att så här, känna att vi är en familj än bara ett barn liksom. Så hade allt känts bra när man blir då gravid, om jag kan bli gravid. Hade allt känts bra och även det känns bra för honom, för det är minst lika viktigt för mig också, så hade jag dött för den känslan. Jag längtar så mycket efter att skapa en liten egen familj liksom. Och alltså tänk dig, alltså vi har sagt det här i så många år, att så här, jag bara längtar tills jag har barn. För vi har liksom samma värderingar, samma syn på hur vi vill leva med våra barn. Alltså så när vi har barn, då känns det ändå som att på något sätt som att vi lever samma liv igen. För att även om jag har levt som att jag har barn med er, så var så här, ja men jag går hem tidigt, vi går och lägger oss tidigt, eller du vet så är det ändå en annan sak när du själv har egna barn. Ja, så är det. Man kan hitta på saker, resa ihop, allt sånt. Men det är så kul för jag kommer ihåg, alltså så här, du kunde fråga typ på sommaren, kunde fråga så här, men har ni några planer för vinterresa liksom? Och jag bara, ja men vi kanske kommer åka till Maldiverna. Ja men då kommer jag och min kille hänga med också. Jag bara, din kille, vem är din? Alltså innan hon träffade kille, hon hade alltid liksom en plan på att så här, ja men jag kommer ha en kille snart och då ska vi resa med och göra alla de här sakerna med er. Så jag är väldigt glad över att now it's gonna happen. Men alltså jag kan säga det, alltså det har verkligen varit en grej som jag har varit så här, jag vill också ha allt det där, allt som Kinsa har haft i form av barn, i form av man, ett hem, alltså allt den här tryggheten liksom. Längtar jag så efter. Alltså jag är så här, jag är klar med att festa. Alltså jag har festat så jävla mycket liksom. Det är klart att det fortfarande kan vara kul att festa, men det är så här, jag längtar mer efter att göra mysiga saker med mina barn liksom. Och som sagt, jag har ju haft Ian och Caspian så mycket också, hela deras uppväxt. Så att för mig är det nästan som att så här, jag har varit lite liksom extra mamma. Så att jag längtar ju efter mig egna barn. Alltså snälla, min livmoder krampar. Och du kommer få det. Ja, och jag är så snälla. Jävla taggad på att se dig gå in i den rollen sen. Som alltså, mamma. Kommer jag förändras? Jag har sagt det, jag tror att Klara kommer bli lite skönare. Lite lugnare. Du kommer fortfarande ha din humor, din flamsiga sida, men du kommer ändå bli lite lugnare tror jag. När du för att jag är så trött eller? Alltså, nej men för att, jag vet inte. Jag tror bara kommer bli lite mer. Aha. Jag vet inte om jag gillar det. Okej, jag fattar. Lite mer grundad. Vad stör ni er på hos varandra? Åh gud, det är så mycket. Nej men alltså vet du? Jag vet redan vad du stör dig på. Ja, då kan du säga vad jag stör mig på. Att jag är envis, extremt envis. Nej. Så, nej. Du stör dig på när jag är så här. Kinsa, du kommer ner där klockan 10 och sen när jag ska bossa. Ja, men det är inte det jag stör mig mest på. Vänta. Att du att jag har bestämt, det här, du stör dig på såna här grejer. Att till exempel om vi säger så här, jorden är rund och så säger du, nej jorden är platt. Du vet så. Ja, fast tvärtom. Ja just det, men jag säger så här, jorden är platt. Du bara, nej Klara, jorden är rund. Ja, och så vet jag att jag har rätt. Ja, och jag fortsätter bara, nej den är platt. Och du bara, ja men det är inte någonting jag stör mig på. Det tycker jag faktiskt är lite roligt liksom. Okej. Ja, vet du men inte vad stör du på? Nej vänta, du stör dig på att jag är sån. Är stökig? Ja. Alltså hon är så stökig att så här, hon kommer hem. Vi har krokar att hänga upp jackan på. Hon slänger den på golvet. Alltså jag kommer ihåg när du brukade komma hem till mig och spraytanna mig hemma. Då kunde du torka av den här jävla spraytan-maskinen på mina vita handdukar. Man bara okej, men nu, det kommer ju inte gå bort nu liksom. Jo, lägg det är därför jag är så här, spill inte på min matta för att hon är så här. Nej men alltså det är inte så att jag vill bryta vänskapen igen med dig. Jag bara, det var det som hände. Klara smutsade ner min matta. Det är verkligen ett störningsmoment för dig Kinsa. För jag kan ju störa mig på ibland när du är så dramatisk. Du kan ju vara jättedramatisk. Är det så? Ja men Alex jag brukar garva åt dig. Brukar säga, Alex nu ser du, nu har Daniel sån här utslag i ansiktet. Jag sa ju det, det är den här sjukdomen vi har pratat om. Ja eller är det bara att han var ute lite i kylan.
Alltså det är verkligen Kinsa i ett nötskal. Ja, jag hatar när du och Alex gaddar ihop er. Jag älskar det. För då känner jag för jag hatar när ni gaddar alltså, ihop er mot någon mig. av er måste ju stå på min sida. Du är min bästa vän och han är min man. Hur kan ni gadda ihop er mot mig? Alltså jag blir skitlack. Men jag tror det är för att vi båda har fått nog då av dig. Ja. Förstår du? Men ni gör det också för att ni vet att det provocerar mig. Ja. Ni sitter ju och skrattar bakom mig. Ja. Men jag kan dock säga så här, det finns ingen som jag... Om jag till exempel skulle anställa någon av mina vänner, så är ju du väldigt högt upp på min lista. Ja. För att du är ju, man vet att så här, det kan du ju fan hålla med om till mig också. Att så här, jag får ju saker gjort. Om jag säger att så här, till exempel om vi ska åka med resa, då är det så här, om jag säger att jag tar på mig en bokhotell, då vet du att jag fixar det. Du behöver ju inte stressa över, bara kommer hon fixa det här? Nej, du vet exakt. att jag fixar det. Och det är samma med dig. Men skulle jag säga fråga Alex om han skulle boka, han hade ju aldrig Katastrof. bokat. Vi hade ju aldrig åkt. Nej, katastrof. Alltså Exakt. du och jag ibland stör oss ju väldigt mycket på Alex. Vi brukar ibland säga bara, gud jag är så trött på honom. Alltså jag säger det högt också när Alex sitter bredvid. Jag är jättetrött på honom, Kinsa. Kan han gå lite eller? Jag är jättetrött på honom. Ja, det är så kul. Vi har blivit en relation på 3 av alla dessa år. Ja, men nu får vi ju bli 4 då. Vi får ju släppa in din kille. Och jag kan ju säga så här, Alex och Mr. Secret, de klickade ju på en gång. Det var ju Det var verkligen så här, alltså, nej, men det var nästan inte så här, okej, har ni glömt? men och då skulle Alex bara hänga med honom också. Märkte du det? Ja, och så typ Alex stod och lagade mat och så hängde hennes kille då med Alex i köket. Men jag bara säger bara, alltså, Alex, du får ingenting gjort. Ni bara snackar. Hacka för fan. Alltså jag var såhär till Klara, jag bara, vi kommer inte få någon mat. Alltså barnen springer runt och är så hungriga, skriker. Nej men Alex står där och gör liksom ingenting. Och Alex vill inte ens vara vän med oss längre då. Nej, det störde mig. Han för cool för oss. Ja, märkte du också det? Ja. Han var för liksom, cool. Han ska räcka cool. Ja, så som att säga, alltså jag brukar inte hänga med dem. Ja, verkligen. Usch. Ja, men det är några som undrar typ varför vi inte hänger så mycket. Men det gör vi ju. Alltså grejen. Nej men vänta. Nu måste vi förklara. Nej, vi har dåliga nu. Vi har hängt mindre på sistone. Och det är ju ganska naturligt eftersom att du har träffat en kille som du bor ihop med. Vad så här, ska du bara... Hejdå. Nej men så här, alltså, grejen är att du och jag hängde ju ofta inte där vi bestämde så här, torsdag klockan 1 ses vi. Utan det var ju ofta typ att jag kom över varje kväll åt middag. Jag var ju den som var så här, vad blir det till middag ikväll? Och så kom jag och hängde och så gick jag hem efter 2 timmar typ. Det var liksom vår vänskap. Men nu som sagt, som Kinsa säger, det blir ju inte så mycket så eftersom jag är med honom. Men sen har det också varit att jag har varit borta jävligt mycket. Jag var iväg på en inspelning, sen åkte jag iväg på en till inspelning. Och sen har jag varit iväg på andra grejer också. Så det har inte varit heller att jag har varit hemma. Och när jag väl kommer hem då, ja då vill jag ju också vara med min kille liksom. Och sen så har det varit så, alltså, vi har ju sett på typ så här, du kommer över på frukost, vi ses ute på en lunch, men så lägger man ofta inte upp det. Och så kanske folk missar då att man har hängt för att man inte har lagt upp någonting om det. Vi är ju äkta vänner också. Vi är ju faktiskt vänner på riktigt. Ja, tackar Gud för det. Det var ju väldigt tur faktiskt. Ja, nej men så vi har hängt lite mindre på sistone av naturliga skäl. Men sen så hänger vi fortfarande, det är bara det att, ja, men herregud, att man inte lägger upp det så mycket. Nej, men nu är det ju. Ja, nu hänger vi ju. Fan klart. Du är bra, tycker du jag ska ha svart hår igen? Absolut inte. Oj, hjälp. Mörkbrun. Men jag tycker att du ska ha lite mörkare än det här. Men du tycker inte jag ska vara mörkbrun igen då? Jag ska visa en hårfärg. jag tycker du ska vara lite mellanbrun typ. Aha, vad är det för färg? Mellanbrun. Ja men vänta, jag ska visa dig en färg eller en bild som jag tog som jag tycker är så fin. Alltså den färgen. Alltså kolla. Jättefin, men det där är väl lite mellanbrun eller är det mörkbrun? Ja, tycker du det ska vara så, Kinsa? Ja, men lite ljusare än det där. Jag tycker sådär, men har liksom lite ljusa skiftningar i typ. Jaha. Ja. Så inte blond? Inte blond. Varför? Jag tycker att nej, jag tycker att det här passar dig bättre. Jaha. Ja, med dina ögon. Jag tror att de kommer poppa mer om det bara blir lite mörkare. Men gud, då kanske det är nu jag blir brunett om andra ord. Och sen så kan det vara bra för ditt hår att liksom vila lite från all blekning. Jo tack. Ja, Det men det kanske blir så. Drar jag här nu så lossnar det. Ja, precis. Okej hörni, dags att avsluta den här video. Skål för oss. För oss. Och för framtiden. Skål för framtiden. Och skål för er. Hoppas ni tyckte att det här var kul. Och tyckte ni det kanske vi kan göra så här ibland. Ja, och vi ska ju faktiskt fortsätta filma nu när vi fikar. För då har vi ätit lunch, nu måste man gå vidare till att fika. Exakt. Så det kommer ni kunna se på Klaras kanal. Gå över dit. Okej, puss och kram. Hejdå. Chef.